Hello, hello! Japan-temat fortsätter. Sista delen, va? Ja, för den här gången i alla fall. Ja, för den här gången. Det kommer det säkert bli. Ja, det gör det garanterat. Absolut. Vi avslutar då, även som vi började, hos Nika. Ja. Oh. Och nu har vi kommit till Yuichi. Ja. Deras rökkokeri. Ja, oh. Men vilka fantastiska de är. Ja, det gör de. Jag håller med dig. Mm. Gamla tioåringen var ju rent magisk. Mm. Som kostade 600 spänn. Ja, det var ju helt sinnesjukt. På bolaget då när det fanns. Helt sinnesjukt. Någonstans där omkring var jag framme. Men sen, de fick ju lite problem med laghusen. Mm. Mycket tack vare tv-serien. Ja. Som handlade om Matasaka Takatsuro. Ja. Och han och hans fru när de hade varit i Skottland. Och, ja. Eller han var i Skottland, tog med sig henne. Hon var skotska. Till Japan. Och 1934? Ja, jag kan ha något sånt. Jag tror det. Så grundade han Yoshi. Destriet, och deras, hans liv helt enkelt. Ja. Och då ville ju alla dricka. Ja, han finns Nicka. Alltså, tog det slut på laghuset. Han var ju lärde sig att koka bland hos Longmorn. Longmorn och Hazelburn. Ja. Och så tror jag det var något tredje också som jag inte kommer ihåg. Ja. Men idag ska vi prova den vanliga single malt Yuichi. Mm. Och sen har vi även en Yuichi Rumwood finish. Och ja. Tyvärr, den här Rumwood är ju slut. Ja, den släpptes slut av september redan. Ja, slut, så att, ja. Men vanliga Yuichi finns kvar. Ja, den vanliga. 845 spänn. 845 kronor. Mm. Men vi börjar väl med det vanliga. Vanliga. Jag läste i Maltisk yearbook att Destilleriet Yoshi, som var det första som Takatsuro grundade, det är skapat för att ta fram en mängd olika destillat. Alltså varianter av malt whisky. 3000 olika varianter med, där de har experimenterat med fermentering och sådana saker. Ja. Och de har en range av 3000 olika malt. Det är ju fantastiskt. Mm. För de har ju, de experimenterar ju väldigt mycket med gäst också, vet jag, i Japan. De odlar ju egna gäststammar och grejer. Precis, och du ser. I Skottland har man ju typ en. De flesta har det, men det finns ju andra som har andra gäster. Men många har ju vanlig destillerigäst. Oj, vilken klass. Som vanligt, det visste man ju. Ja, man blir inte chockerad. Det är så snyggt. Jaha. Det är så... Ja, det är väl inslaget det här. Det är, så håller med. Och det är liksom... Det är läder, det är tobak. Det är allt det som man tänker sig med en rökevisky. Men det är liksom så mycket renare, snyggare, välbalanserat. Alltså det... Jag håller med. Allt är liksom så snyggt hoppackat så att... Ja, det är helt magiskt. Absolut. Det finns ingenting som sticker iväg och liksom... Det är lite fult eller röft eller något sånt. Och ibland blir det så perfekt så att det är nästan svårt att ta ut dofter och smaka. Ja, för att allting bara flyter ihop som en enhet. Ja, det är fantastiskt bra, absolut. Och rökdimmarna finns ju där i bakgrunden. Mm. De ramar in. Innanför de här ramarna så har du ju då, precis som du säger, den där lite bakgrundsfärgen i målningen är ju då de här lädertonerna, kaffet, tobaken och det här. Det är ju de här murriga färgerna i bakgrunden. Ja. På det så har du ju då lakris, absolut. Och så på framför det här då så kommer de här färgglada tonerna av frukt. Ja. Citrus, äpplen, alltså alltihopa. Och det är bara snyggt. Det är kola, det är vanilj, det är citrus, det... Ja, det är så vackert. Det är lite gröna äpplen. Det... Ja, det är mycket gröna äpplen. Det är väldigt grönt äpple. Ja, det är så snyggt. Mm. Och det smakar så perfekt och så bra. Alltså, det är riktigt gott. Ja, det är ruggigt bra. Det är... Och just den där rökigheten som är så perfekt som bara... Det får det att vibrera i sidorna här liksom. Mm. Ner mot där man ofta känner bäskhet. Ja. Där vibrerar det av den här rökigheten som... det är bra. Men nu när jag dricker nu... Ja. Så är det betydligt rökigare än vad jag minns.
Ja, kanske är det. Det är möjligt. Jag vet inte. Men hade man druckit en Lafroig innan, då skulle man inte känt någonting. Nej. Ja, det är... Men ska vi se vad som händer när de gör en finish på rom då? Yes. Rom wood finish. Oj, 2000 spänn. 1098 kronor gick den på. Oh shit, på en fritt. Ja. Då får man smaka med andakt. Ja. Ja, det märks tydligt. Rom. Det blir otroligt sött. Ja, det är en riktig romton. Ja, det är det. I doften. Och speciellt nu när man kan jämföra med den här. Ja. Ja, rommen är där. Det är ingen snack om det. Ja, intressant. Det här var roligt. Ja, det är lite Kuba även här, vet du. Det märks tydligt på smaken också. Ja, det gör det. Men det är jäkligt gott. Det är det. Men det är kryddigt. Det är väldigt kryddigt. Men det är nästan så att rommen dödar en hel del smaker också, ska jag vilja påstå. Ja, de subtila tonerna som ändå fanns i Joshin. Ja. Visst, men den lyfter ju fram andra toner istället. Absolut, jo. Nu kommer ju liksom lite arrak. Ja, mer sådana toner. Men tänker du på en sak? Nu när vi provar Yuichi här. Mm. Den här är inte alls lika torr i eftersmaken som Miyageko. Nej, Miyageko var... Den var väldigt torr i eftersmaken. Ja, absolut. Det är verkligen inte. Nej. Mm. Den är betydligt bittrare. Mm. Ton i romlagringen. Alltså smaken. Mm. Eftersmaken. En... Den vanliga Yoshi, singelmalten. Mm. Den var mer... Ja, osch. Jag bara älskar singelmalten, alltså Yoshi. Jag tycker den är jättebra. Ja, jo. Den är jättegod, jag bara säger det. Ja. Och jag är glad att den finns kvar att köpa på bolaget. Ja. För den är bra. Den är ruggigt bra. Osch. Ja, rommen. Jag vet inte hur många flaskor de fick in, men det var säkert inte så jättemånga. Nej, den är kul. Mm. Men kan man ha mer homogen whisky än den här Yoshi? Nej, jag tror inte det. Du har alla ingredienserna. Du har rökigheten. Ja. Du har rubbast upp. Ja. Och det bara sitter där. Allt är så här. Helt perfekt. Ja. Det är så imponerande. Så att, oj. Tagen. Ja. Vi blir nästan mållös. Vi blir nästan mållösa. Nej, riktigt, riktigt bra. Det var ett perfekt avslut på, ja, vad ska vi säga, ett Japan-tema på 4 avsnitt. Ett kul tema. Ja. Över några veckor. Ja, men det var kul. Mm. Jätteroligt. Och ska jag titta tillbaka på alla som jag tycker? Mm. Yoshi, single malt för mig. Ja. Faktiskt. Ja, ja, jag är fan med beredd att hålla med. Den är fan kusligt bra. Ja, den är så riktigt bra. Så det... Kan man säga att det här är liksom lite Japans Springbank? Fast mycket renare, mycket finare. Men den har liksom alla ingredienser. Ja, det skulle man kunna säga. Man skulle kunna säga det. Jag skulle nog kunna drista mig och säga till och med att... En av världens bästa singelmalt, hopsatta singelmalter. Mm. Och då säger, du vet att det är nasare. Mm. Allt och det, men vilken whisky. Och 10-åringen, vad jag minns, så var den ännu lite bättre. Ja. Men det är, vi pratar alltså fantastiskt balanserad whisky. Så är det. Ska man snacka nas? Mm. Ja då, vem ska slå dem på fingret? Nej, det här är den bästa nasen jag brukar. Ja, det är det absolut. Ja. Det finns inte en chans att någon... Nej. Alltså, de gör världens bästa blend med mig då.
From the Barrel. From the Barrel. Ja. Och de gör världens bästa nas. Ja. Och det är Joshi Singermalt som ja. Har och sådär. Så är det bara. Ja. I alla fall i min värld. Ja, jag kan inte minnas att jag druckit någon bättre nasare faktiskt. Nej. För det finns ingen unghet igen alls. Det finns ingenting. Det finns ingenting som gör en irriterad. Nej. Det är bara allt sitter där. Ja, nu får vi sluta prata. Nu får inte vi göra en reklamfilm här. Nej, det är ingen reklamfilm. Jag bara säger vad jag känner. Jag håller med. Ja, till nästa gång. Får se vad vi hittar på då. Nu, spännande. Vi ska lämna Japan i alla fall. Det lär vi nog göra. Mm. Ja, det gör vi. För den här gången. Ja, för den här gången. Till nästa gång. See you.